Så ska det handla om en annorlunda form av bilsport. I Lahti samlades idag entusiaster från hela landet för att tävla om vem som har den ljudligaste bilstereon. Bilsport är traditionellt stort i Finland, i alla dess former. Idag handlar det ändå inte om att vara snabb, utan om att vara högljudd. Deltagarna i dagens evenemang tävlar om vem som får den högst uppmätta decibelnivån i sin bil genom att spela ett visst musikstycke. Hobbyn verkar bli populärare år för år. Kyllähän autohivi on, se on varmaan puskaradion perusteella niin kirjeytynyt, kun ei voi olla kuulematta, niin sitä kautta sitten levinnyt ja harrastaja on aina vaan enemmän. Visst är det frågan om en tävling och visst är det trevligt att vinna, men det är mycket mer än så som har lockat deltagarna hit till Lahtis idag. No, kaverin kanssa ollaan pyöritty tuossa ja ollut mukana ja omia autoja välillä härvelöinyt, mutta tässä on eniten kaveri mukana ollut nyt, se itse kehtaa lähteä mukaan soittelemaan, niin mä oon lähtenyt soittaa silleen rakennettu sen kanssa. Deltagarna tävlar i olika klasser, men ljudtrycket i bilarna uppnår som bäst 140 decibel. Som jämförelse kan nämnas ett kanonskott på omkring 180 decibel. Hur dyr hobbyn blir i längden beror på hur ambitiös deltagaren själv är. Se vähän riippuu. Kauppoja kun osaa tehdä, niin kyllä siihen nyt menee, jos haluaa laittaa, mutta kyllä me aika vähällä ollaan pärjätty. Miten kuulosi on pärjännyt? Eihän sitä enää jäljellä. Kyllä se on varmaan mennyt.